Hallå! Välkommen till Liten Stunds gyminstruktion. Med, den här gången ska vi snacka marklyft. Ja, vem ska man då ta hit om inte Instagrams favoritmarklyftare, Sveriges bästa och stolthet, Janne Salmela. Hej! Okej, vi har laddat en stång. Yes. Och den ligger alltså en stång på marken och den ska nu lyftas. Därför heter den här övningen marklyft. Vad är liksom det viktigaste nu när man ska liksom börja attackera stången? Vad är liksom steg ett? Försöka ha stången så nära kroppen som möjligt. Det där tycker man ju, det är ju någonting man ser när folk liksom testar första gången. Att en vanlig tendens är ju att man får den väldigt långt fram. Och även bland folk som har lyft en del, att man tappar ut den. Hur tänker du liksom? Jag menar, en vikt här ute. Det är en tung vikt. Ju närmare du kommer, desto starkare. Just desto mer balans hittar du, desto mer tryck uppåt får du. Sen, nu hamnar jag lite över stången och här ska jag inte dra loss. Nej. Jag vill ju hamna med vikten ditåt. Just det. Så då gör jag ju den här lutningen och där. Ja. Det här är intressant. Det har jag sett många bra scener. Bland Berglundarna, Per gillar den också. Att man nästan, du lutar in, du liksom hittar som ett dragläge. Ja, plus nästan att du använder din kroppsvikt. Ja, just det. Så den, du får på ett sätt ett momentum som hjälper dig med stången. Men det blir ingen momentum om inte benen är med och trycker och bålen just är hård. Du, hur tänker du breddmässigt? För det här är intressant. Jag tänkte komma till det. Alltså, jag greppar ju alltid längst in. Ja. Så det är ju, det har ju blivit det här. Här känns det bäst. Sen tar jag ju bara greppet närmast. Sen hittar jag bara. Kommer du fram lite? Och sen... Ja, för jag känner här. Ja. Här är jag ju fram på tårna. Just det. Sen känner jag. Det är lättare nästan av bara min kroppsvikt. Just det. Jag ska bara spänna benen lite och bålen. Men som sagt, då måste benen vara hårda. Hårda från början. Bålen stenhård. Ja. Ska inte vika en millimeter. Hur då får du här stången perfekt. Spänner du aktivt bålen? Alltså, är det liksom... Ja. Om jag har bälte på mig så kan jag fylla magen mer med luft. Ja. Utan bälte då blir det mer... Får man säga något? Ja. Fula grejer. Ja. Det är som att skita utan att skita. So there's going to be three things you want to try to fill your stomach up with air. Like you're trying to take a poop. You want to get your hips lower than your shoulders. And the third thing that you're going to want to do... Is... And it's the hardest thing to avoid. Is do not shit your pants. Så man tar i men man skiter inte. Det känns ju nästan lite onödigt för mig. Men jag fattar vad du menar. Ungefär. Ja. Där har du den. Just det. Ja, men det är superbra. Vad tänker du på vidare då? Nu har du liksom hittat dragläget. Mm. Är det sen bara att ställa sig upp eller har du någon, är det något annat du har i åtanke när du ska dra vidare så att säga? Nej, lutningen gör ju jobbet med starten. Man får ju loss vikten. Och det är ju bentryck. Just det. Så upp till knäna är ju mestadels att man håller överkroppen ganska så still. Och rörelsen sker bara i knäleden i princip. Just det. Jag rätar upp benen till stången är framme vid knäna. Därifrån skjuter jag fram med höften. Ja. Så här börjar jag med lutningen. Bentryck fram med höften. Ja, intressant. Men ska vi ta någon lyft här bara för att kolla på det? För det är ju någon slags poetisk... Nej, det här är poesi. Jag tänker på det. Efter ett riktigt bra markpass, var har du mest träningsverk då? Är det i ryggen, eller i låren eller i rumpan? Ibland ryggen, men oftast låren, baksida lår och rumpa. Ja, okej. Okay. Ja, det är bra. För det indikerar att du gör mycket utav jobbet där. Men när man börjar komma över 300 då brukar det kännas sig. Ja, för mig också. För mig också. Men innan dess så är det. Nej, då är det lugnt. Jag håller med. Men det är intressant där, det är som du säger, för att det här med fart, alltså just i och med din start, den blir ju på ett sätt väldigt mjuk. Alltså för man ser ju, det finns ju vissa som rycker igång marken. Och min uppfattning är väl att det är egentligen inte, det är inte som bänk där man ska vara jätteexplosiv redan från botten, utan det känns som att även när du har mycket fart så blir det nästan som att du accelererar genom lyftet. Den lämnar marken väldigt mjukt. Ja, det är, starten är ju känsligaste fasen och det gäller att ha kontroll på den. Och när du rycker och håller på, då tappar man ju kontrollen lite. Det blir mer chansartat. Så att, tålamod, första centimetern. Det gör ingenting om det tar lite längre tid. Just det.
Och sen kan man ju träna den där fasen också. Ofta som man tycker att den där starten är så trög, så kan man göra de här stoppmarken som jag tycker är helt fenomenal. Du gör väldigt mycket stoppmark. Periodvis. När jag känner att jag tappar tekniken och kanske har blivit lite för viktkåt. Hur högt upp stoppar du generellt om du ska göra en stoppmark? Nu är ju viktigt så lätt så vi kan lägga på 120 någonting. Så lite som möjligt. Helst en centimeter bara, men det är, ibland är det svårt då. Ibland blir det 2, 3, 4, kanske 5. Där hittar man ju balansen också. Ligger man rätt, då känner man att stången ligger emot hela tiden. Just det. Då känner man att man är bakom stången. Men tänker du, om man nu skulle ha, alltså, om man skulle ha en svag punkt i marken, tycker du att, är det liksom, bör man specialgnugga den, eller försvinner den automatiskt av att man kör mycket mark? Alltså, säg till exempel, om jag är en dålig utlåsare, ska jag göra mycket specifikt för utlåsningen, eller ska jag bara köra mestadels mark? Liksom? Det kan ju vara bra att träna musklerna om det är muskulärt, men ofta så löser det sig det mesta med bara marklyft. Ja. Men om man vill lägga in lite extra övningar så kan man göra det på slutet, typ ryggresningar och lite magträning. Och... Just det. Det är ju aldrig fel. Ja, men bra. Ja, kul. Då tackar vi Janne för idag och tackar er för att ni har kollat. Tjurru!